Projektet vi på Realgymnasiet har på Välsjöfanden Private Game Reserve vänder sig till elever som verkligen vill komma nära djuren. Min Afrikaresa har varit väldigt bra. Man bor i tält, vilket jag tycker är väldigt bra, för då kommer man väldigt nära naturen och alla fantastiska djur som finns här. So when the students come out, they are well prepared, and I think it's really good for them to then come out into an African wildlife environment and to see how these animals actually act in the wild. They experience Africa as it should be, or as it used to be. Around the camp, you will have all these big animals roaming around. So the opportunity for them to get up in the mornings, step out their tent, and see an elephant out there is very good. Realgymnasiet jobbar ju mycket med bransch, så jag är väldigt imponerad av att de har hittat kontakter just här i Sydafrika och kan skicka oss elever hit. They also need to be, when they come out, just have an open attitude to what they're going to experience here. It's going to be completely different to what they're used to in Europe. They'll realize that it is an experience that they will hopefully remember for the rest of their lives. Den här APL-perioden har varit helt fantastisk. Handledarna här på reservatet finns med oss dygnet runt och de är väldigt trevliga och hängivna och vi skrattar mycket när vi är med dem. Some people, I can hear that when I start asking questions, they actually know a lot about each of the animals, and that's great because it shows that they have a genuine keen interest and they're willing to just learn more, and someone who just wants to take back with them as much as they possibly can while they're here, so who embraces every single second of being here. We can't have a set schedule and stick to it every day because things change all the time. Sometimes we get called out by management to do something, they need help, they need hands with something, we immediately have to drop what we're doing and go and do it. So one of the most important projects that the students will get involved with is rhino monitoring. The responsibility of the research camp is to monitor all the rhinos on the reserve. We go out pretty much every day and have a look at these rhinos. When we monitor them, we have a system that we use to identify them. Så brukar vi söka upp vilka noshörningar det är genom att använda av oss och se märkena som de har gjort i öronen. Och så räknar man ihop det och så får man ett nummer och så tittar man om det är hona eller hane, och så får man upp vilken individ det är. We get used to these individual rhinos. So for example, this little guy behind us, or not so little, he's Sydney. The monitoring that we do for these rhinos, it helps us to understand the movement patterns of these rhinos. We get to understand the territorial behavior of these rhinos, and this also helps our anti-poaching department. We as the reserve also accept that it's not a matter of if they will try and poach a rhino on behalf of fauna, but only when. And our proactive measures and forward thinking hopefully will assist us to ensure that we can protect the animals better. We are doing it not only as a protection of the species but as a passion and a love for what we are doing. När jag kommer hem från Sydafrika så kommer jag komma ihåg de delarna när vi satt nära noshörningar och att vi såg giraffer och lejon och nästan alla av the big five. Och sen kommer jag också ta med mig att det är en väldigt vacker natur och terräng här. Det är bättre än jag kunnat tänkt mig. Och jag är jätteglad att jag fick åka hit. Välsjöfanden för mig är en fantastisk plats där väldigt många värden som gäller Afrika samlas på en och samma plats.